Nu är det hästonsdag. Nu är det hästonsdag och den här veckan så ska det handla om sporten Mounted Games, Per Skoglund. Mm. God förmiddag. Vad är Mounted Games? Ja, kan ni någonting om det här? Nej, jag måste erkänna att ingenting faktiskt. Jag kunde inte det heller. Och jag är helt frälst. Alltså, vi har ju den här mailadressen som ni kan maila in tips på. nymohast@tv4.se. Och när det hade kommit tillräckligt många tips, ni måste prova Mounted Games, så tänkte jag, ja men jag får åka ner då och göra detta. Fick jag kontakt via Ridsportförbundet då med delar av landslaget. Det finns ett landslag ja, i detta. Som var 4 i EM och 6 på VM nu under det här året. Och jag måste säga, jag är blown away alltså. Alltså så här då, det är alltså du och din häst i ett, där du i lag, i duo eller individuellt tävlar om att utföra olika grenar. Ni kommer att förstå det när ni ser inslaget. Men alltså, det handlar om att utbilda dig själv, din häst, att sitta ihop, att göra ganska komplicerade saker på tid. Mm. Och om man misslyckas med något moment, då måste man tillbaka och liksom återställa det innan man får gå vidare i tävlingen. Varför heter det mounted? Uppsutten, mounted. Du är sitter på hästen och gör det. Okay. Tror man. Aha. Mm, men det kommer också. Jag ser så mycket fram emot det. Jag har så mycket frågor. Alltså, så här, cirka 30 grenar finns det att tävla i. Hästarna får vara max 152 cm i mankhöjd. Så ofta är det ponnys och ponnykorsningar och sådär. Otroligt trevliga och lugna, trygga hästar. Det man också ska komma ihåg är att den här sporten sätter verkligen hästvälfärden och djurskyddet i fokus. Det finns mängder av regler. Mm. Till exempel, fler av ryttarna här, de har ingen bett i munnen på sina hästar. De rider bettlöst. Sån kontakt. Nej, men du, gör så här. Vi åker ner nu till Göteborg Horse Park för att kolla själva på de här grymma människorna och hästarna. Mm. Bra idé. Det är en väldigt rolig sport. Även för åskådarna skulle jag säga. Om man inte gillar hästar så är det är ändå lite kul att se. Såg ni det där? Ni värmer upp med hästen? Ja. Det krävs ju lite av oss också. När vi ska hoppa av och på. Och så man inte sträcker en ljumske eller något sånt. Hur vältränade är de här hästarna? Ja, men de rids ju regelbundet, men vi tränar inte så hårt i just games, utan det är ju allmän styrka. Alltså ut och rida mycket kondition, alltså ja, markarbete, för att de ska orka. Snyggt, Hanna! Vad krävs av dig som ryttare för att vara alltså på den här nivån? Så att en bra kondition, sen krävs det en bra balans hos dig, en bra mentalitet. Men också liksom vinnarskalle. Det tror jag är skitviktigt faktiskt. För du måste kunna pusha dig och kämpa liksom och bara leva dig in i det. Bra, Jossan! Det bästa är nog sammanhållningen faktiskt. Vi har väldigt bra sammanhållning i våra, när vi rider lag. Det är väldigt roligt att träna. Och sen så måste jag ju erkänna att det är ganska... Man kan ju få en adrenalinkick och den är ju ändå ganska trevlig. Vi har svårt att nå ut till ridskolor. De flesta som håller på med sporten idag har sina egna hästar. Och ridskolor tror jag, de tror antingen att det är svårt att uppnå på ridklubbsnivå. Att det krävs mer än vad det gör. De ridklubbarna som vi har fått igång hittills tycker att det är väldigt lättsamt för hästar. Det är inte slitigt överhuvudtaget. Och, eller så tror man att kanske det som det var förr, att man stoppar huvudet i en hink och ska byta mer ett äpple. Mer ploj liksom. Precis. Ah. Och det är inte så svårt. Och vi vill gärna med ut och visa. Och vi jobbar jättemycket för att få just ridklubbar igång nu så mycket som möjligt. För att hitta nya ryttare. Är det kul då? Ja, det är väldigt roligt. Per, nu är det din tur att rida. Nej, men ska jag verkligen? Ja! Ja! Wow, wow, wow. Wow, wow. Wow, wow. Snyggt! Kom nära! Kom igen nu, Perra! Kom igen nu! Bra! Woho!
Alltså jag är mäkta imponerad över att din första växling du gör tar du i galopp. Kan alla göra det här? Ja, verkligen. Alla typer av hästar, alla människor kan göra det på sin nivå. Man behöver ju inte hålla på och hoppa upp och ner. Jag har sålt en gammal ponny till en kompis som är 50. Eller han var 50 när han köpte dem. Han är nu 62 och han håller fortfarande på att tävla. Så att man behöver inte vara på högsta nivån, men man kan köra det på sin nivå. Och det är det som är så himla roligt. Och om det är någonting jag vill att ni tar med er från det här inslaget, det är ju det som Ulrika säger i slutet här. Alla hästar, alla människor på sin nivå. Och det är klart att man behöver lite utrustning. Vill ni ha mer information om vad ni ska ha för utrustning för att utföra de olika grenarna, gå in på Ridsportförbundets hemsida, allt står där. Jag gjorde så här, för att alla där ute som har en ridskola eller en häst eller rider tillsammans ska förstå. Det här är inget komplicerat. Det här gjorde jag igår kväll. Tog mig en timme. Jag tog en fodertunna och så fick Ossian ge upp sin sportflaska här. Och så fyllde jag den med lite små grus. Så har jag en gren. Sen har jag den här. Byggde jag ihop så. Och så tog jag de här, känner ni igen? Ja. Från vilket varuhus. Ja. Kan man flytta dem och göra flera sådana riddarslalom. Och det här var ett kvastskaft. Och så tog jag det som Paula brukar skicka bredvid. Så har jag en flagga också. Kostar under hundringen. Så det behöver inte alls vara dyrt heller. Och så den lilla detaljen att man måste ha en häst också. Ja, eller en ridskola. Ja. Det såg så himla kul ut, tänker jag. Både för ryttare, hästen och att titta. Exakt! Det är en grym treenighet i det här. Uh-huh. Och jag måste säga det bara. Om man får ju åka ut och besöka så många otroliga, härliga hästmänniskor. Mm. Men de här, de hade ju någonting annat med sin häst. De hade kommit ett steg närmre med sina hästar. Mm. Alltså för det krävs sånt. Det är ett sånt delikat samspel när man gör den här sporten. Så det var lite cowboy-feeling. Och på tal om cowboys, de brukar ju bli rätt hungriga ofta, va? Ja. De behöver mellanmål. Det är dags för mellis. Häng gärna.